Jag har vardagsrutin. Jag har Kitty här inne. Ja, jag är här. Hon är här. För det är så här att om du vet så kommer jag hänga med Kitty tills jag slutar dem igen. Ja. För det är så här att jag kan säga att det någon gång när jag är ledig. Någon gång fall när jag inte pratar. Då kommer jag sova hos Kitty igen. Ja, faktiskt. Någon gång när jag är ledig. Kanske någon av ett jag. Men någon dag i alla fall kommer vi göra det. Och dessutom gå så plutt. Alltså så här är det. Att Kitty har ju varit med mig på ett tag. För att hon har varit iväg ganska mycket. Kitty som är jag. Ja. För att hon har med Tindran väldigt mycket. Ja. Men det gör ju ingenting. För att hon får det av mig faktiskt. För att Kitty och Tindran är väldigt speciella kompisar. Ja. Faktiskt. Och det är vi väldigt. Och Erik också jag. Och även vi två också är kompisar. Faktiskt. Lite bland då. Ja, lite bland. Det jag menar. Faktiskt. Ja. Vad är det här? Alltså. Nej. Alltså så här gör det. Att om du ser mer av Kitty. Oj. Kitty. så kommer det ännu mer faktiskt. Jag måste göra. Det är något. Om du. Kom då. Nej. Sätt dig ner. Nej. Hej ja. Vad du? Jag sa faktiskt. Jag kommer att göra fast däremot kommer jag fast göra. Och ni minns det klart det. Alltså har du övat Kitty förra året. Och ni minns det. Minns inte den vloggen bara. Bye. Hallå eller. Så här gör det. Den här vloggen som jag gör faktiskt. Nu ska jag jobba. Precis. Nu ska jag jobba faktiskt. Hej, ni är inne med en just faktiskt Kitts och Tindras rum faktiskt. Vi gick inte till den där borta egentligen. Vi pusslat egentligen. Men hon sitter ju med TV Kitty också faktiskt. Så kan jag säga. Faktiskt. Och jag också. Jag också, ja. Jag också faktiskt. Men jag är här inne jag sällan. Jag är här inne när jag har fått grupp. Faktiskt. Då är jag här. I alla fall gick Kitty ledig egentligen på måndagar. Ja. Egentligen. Men idag är hon här för att jag är här. Ja. Så är det. Men om du ser mer av Kitty kommer ännu mer faktiskt. Har du en massa videos på TikTok och YouTube och sånt här. Så missa inte det. Och jag vill bara tacka er för alla gratulationer på min namnsdag igår. Tusen tack. Och då är det nästa vecka. För att jag ålar mig. Så grattar mig ännu mer. Nästa vecka. Precis nästa vecka ja. Och Kitty så syster hade jag fått vara för länge sedan. I februari månad. I förra månaden. Så grattar henne också kan säga nu faktiskt. Så skicka in mina vloggar och Kittys vloggar med. Ja. Så ha en härlig dag så ses vi nästa vlogg. Jag älskar illers inne. Verkligen. Va? Vi ses. Och Kitty och jag. Hej. Kitty och jag kommer och älskar också er här i vår. Älskar er.